Vi är på Intiman på Odenplan. Där har vi premiär på Peter Pan 16 september. September. Och allt är Peter Pans fel! Jag är Kapten Krok. Och jag är Peter Pan. Och jag är Tingeling. Peter Pan, det är ju pojken som absolut inte vill bli vuxen. Det är hans största mardröm. Och det är väl betoning på att vi gör en familjeföreställning, ja, som är för hela familjen, inte bara för barnen, utan det är väl lite det som jag tycker är kännetecknet med Kalle Gunnarsson, att när han gör en föreställning så har hela familjen kul. Ja, det är en rolig och spännande pjäs och det är väldigt mycket action och samtidigt så får man liksom känna saker. Vi sprider ganska mycket inlevelse tycker jag, så att man liksom lever sig in i det som händer på scenen. Man ska absolut komma och kolla.